kväll så välkomnar vi Alexander Wolodarski som har jobbat under många år i Stockholms stad som planarkitekt. Och vi har bett dig berätta om, med utgångspunkt från Stockholms projekt som du har varit involverad i och särskilt vill lyfta fram. Och du och jag umgicks för 20 år sedan i tidskriften Arkitekturs redaktionskommitté. Det har hänt jättemycket sedan dess. Och innan Alexander börjar så vill jag puffa för nästa vecka då den amerikanska arkitekten Peter Lynch kommer hit. Peter jobbar som gästprofessor på KTH Arkitektur. Han arbetar bland mycket annat med att utveckla verktyg för stadsplanering. Men nu lämnar jag över till dig, Alexander. Välkommen. Hör ni mig? Jag känner mig väldigt bländad av det här, de två starka spottar, vilket gör att jag känner att jag tappar kontakt med er. Jag tycker om att se människorna rakt i ögonen och hålla kontakt när jag berättar. Men sånt är livet. Vill man uppträda så får man tala strålkasta ljuset. Jo, jag blev väldigt glad när Rebecca ringde mig och började prata om möjligheter att träffas på det här sättet. Det var ett bra tag sedan idag och däremellan hände det väldigt mycket otrevliga saker som pandemi och så vidare. Men äntligen så blir det av nu och jag måste säga att jag blev riktigt rörd när du ringde, Rebecca. Därför att när man blir pensionerad så, även om man är hårt upptagen med nya projekt som jag är fortfarande, så tappar man kontakt. I den arkitektoniska gemenskapen. Man kommer inte till varenda möte, det gör man inte. Och det är otrevligt faktiskt. Det är därför jag tycker det är så trevligt att se er allihopa här nu och börja prata om det jag har på hjärtat. Och det är självklart att har man jobbat på stadsbyggnadskontoret mellan 68 och där slutade jag för 10 år sedan när jag slutade. Jag håller på att glömma bort. Så har man en hel del projekt i bagaget. Men för att ni ska förstå min stadsplanering, fenomenet. Jag har fått väldigt mycket kritik under årens lopp. Inte bara därför att det är väldigt naturligt i ett demokratiskt system att man blir ifrågasatt, att projekten blir ifrågasatt. Jag är så van vid det och jag förstår varför det är på det sättet. Men jag tycker att man måste förklara också på vilket sätt mitt annorlunda bakgrund. Att jag kommer från Warszawa, jag är uppvuxen i Warszawa, men jag är född i Ryssland där mina föräldrar deporterades mitt under kriget, så att därför jag lever. Jag har Stalin att tacka för den här stora mördaren, att jag lever. Annars hela vår släkt är utplånad. Så att det är väldigt speciella omständigheter. Och också alla de bilder som är förknippade med denna ruskiga paradox. Så att jag vill att ni ska titta i min familjealbum hur den gestaltar sig och varför jag ritar som jag gör och varför jag resonerar som man gör. Ni ser här, det står Warszawa funktionalerna, det betyder att det är naturligtvis en generalplan på vänstersidan där nere, där ni ser att redan 1934 så ritade polacker
sin fantastiska plan som blev utställd i London 1934 och fick enorm uppmärksamhet från både Gropius och Le Corbusier. Det var väldigt omtalat, så att man skyndar sig efter Versaillesfreden 1920, så är den nya polska republiken som var delad sedan 1790-talets slut. Alltså Polen var delad, och orsaken till det var att Moskva krävde säkerhetsbevis. Alltså säkerheten för sina medborgare. Man delade Polen. Sen var det upprört under 1800-talet. Och äntligen, när imperierna föll i början av 1900-talet, så blev det möjligt för flera nya stater att komma till världen, återuppstå. Så att vad ni ser på den här bilden, för att förstå min bakgrund, så är det så att det är väldigt stark modernistisk bostadsarkitektur, bilden där nere, ni ser ett bostadshus. Mycket rena, mycket klara former. De två byggnader där uppe, det är de absolut viktigaste byggnaderna. Nationalmuseet i Warszawa och Nationalbiblioteket i Warszawa. Vad de representerar för arkitektur, alltså de är väldigt parisiska, det är alltså Art Deco som dominerar offentlig byggande. Alltså det ska vara lätt klassicistiskt på 30-talet. Art Deco är ju förlängning av Jugend som i Frankrike sträcker sig från sekelskiftet till andra världskriget i princip. Art Deco. Sen finns det också funkis. Det är två fora. Det här är Polen under mellankrigstiden. Alltså den unga nationen skyndar sig med sina generalplaner, med den nya Gdynia, egen hamn mot havet och så vidare och så vidare. Det är utgångspunkten. Det har inte kunnat pågå särskilt länge. Ni ser den nedre bilden, 1 september 1939. Det är varje barn i Polen vet vad 1 september 1939 betyder. De två övre bilderna, det visar hur rask nazisterna gick fram. Alltså ghetto bildas 1940, det är den vänstra bilden. Så att det fanns en plan att montera ner många städer i Europa. Alltså vi lever i en period av nedmontering, alltså 40-talet. I olika former, antingen nazister eller andra, en annan stadsbyggnadskonst så att säga. Den högra bilden visar att man har redan 42 ritat klart den, det heter Warschau das neue Deutsches stad, stad. Warszawa som hade över 1,5 miljoner invånare 39, den ska utplanas helt och den ska ersättas av en tysk stad ritat av Würzburg stadsarkitekt som heter Fredrik Paps heter han. Det finns 50 planscher i Nationalmuseet som är bevarade, och vad ni ser på den här bilden är att polacker får inte bo på vänstra sidan, utan på höger sidan finns en liten slavstad, och staden dimensioneras som en modern funkis, nazifunkis stad för 40 000 invånare. Man tål inte storstäder i Polen. Och så järnvägen för transporterna, det är Warszawas stadsplanerat öde. Men bara året därpå, 1933, så är det den kända upproret i ghetto. Jag ser kända därför att det är känd att det är för första gången som någon vågade resa sig mot nazisterna
och det var en desperat aktion i ghetto som slutade väldigt, väldigt illa. Ni ser den högra bilden, resultatet, så såg det ut redan 1943 i Warszawas ghetto. Jag försöker dissekera lite hur det hela har hänt. Därför att året därpå så började upproret i det övriga Warszawa, där hemarmén styrd från London satte igång upproret som i augusti, som har pågått i 2 månader. Och den började med en häftig attack mot en byggnad som i Warszawa kallas för Pasta. Pasta, det är statligt telefonbolag. Det är svenskarna som har ritat det, närmast Isaac Gustav Claesson, namnet inte helt obekant. Han har ritat Pasta, och man ser i krönet där uppe, ni ser att det ser ut precis som det gör på Saluhallen på Östermalmstorg. Man ser Claessons hand där huset är byggt 1903, och det första, absolut första tornet i Europa, det är Isaac Claesson i Warszawa. Upproret startade och den slogs ner. Det dog 200 000 människor. Ni ser på de här två kartorna, Warszawa före och Warszawa efter. 90% av all bebyggelse har raserats. Man gick längs gator och brände ner kvarter efter kvarter. Och den 17 januari kommer ryska armén över isen. Man har stått och väntat i 2 månader tills tyskarna släckte upproret helt. Tyskarna har kört ut hela befolkningen som var kvar och lämnade efter sig ruinerna. De befriarna som kommer på isen, långsamt men säkert, det är sovjetiska soldater som har alltså väntat i 2 månader för att kväsa upproret. Och de befriar och förblir omedelbart ockupanter av hela Östeuropa och Warszawa i synnerhet. Och då började en terror, skoningslängsterror. Man kör ut ledare för upproret, 13 personer till Moskva, en skenrättegång och skott i nacken. Och 40 000 hemarméns medlemmar körs ut till Sibirien. Jag säger det medvetet om vad som pågår i dessa dagar just nu i Kiev och Ukraina. Nästa. Den stora uppgiften där man kunde, där kommunisterna kunde vara överens med polska folket, var att återuppbygga den polska materiella kulturen. Ni ser bilder på den berömda förnyelse av Gamla stan, där man har sten för sten återskapat hela stadsbyggnadsstrukturen, alla platser, alla fasader, och så moderniserat inkramen. Det här är också välkänt, men jag vill betona att detta förnyelsepolitik, denna återskapade av kulturen, var ett medvetet steg att få med sig polska folket, därför att man var inte överens om någonting annat. Man har avskaffat demokrati bara på några år, halvdemokrati. Men under tiden fram till 1949 så fortsatte funkisbyggande, Warszawa funktionalerna. Det här är ett väldigt bra exempel på det här kunde vara byggt i Stockholm någonstans också. Det är precis en del av Västeuropas modernistiska rörelse. Men 1949 börjar kalla kriget. Berlin är blockerat och man behöver upprätta ett luftbron, alltså för att Berlin ska leva vidare. Men detta, vid den här tidpunkten, börjar Europa
leva väldigt, väldigt farligt. Och jag minns den tiden, 49 minns jag, mycket bra. Då häcktalade, det dånade att tredje världskriget är på väg. Det ska hända när som helst att vi är omringade i det socialistiska, fredsälskade blocket. Det som händer då i och med att kalla kriget börjar, så börjar det låta så här. Vi är emot Bauhaus. Varför? Vi är emot Bauhaus därför att funktionalismen är det högsta stadiet av den imperialistiska kosmopolitismen. Ett stadium av förfall och dekadens. Två läger förverkligar idag sina motsatta världsåskådningar och ideologier. På den ena sidan demokratins, socialismen och fredens läge, vars huvudbastion är Sovjetunionen. Och på den andra imperialismen, den ekonomiska krisen och krigshetsarna läge. Och kampen mellan dessa ideologier förs också inom arkitekturen. Alltså det låter väldigt starkt, tycker jag. Och det som sker nu ögonblickligen, det växlar 49 och 1950 inviger man den första platsen i centrala Warszawa. Det var väldigt sönderbombat just där. Och det kallas för den socialistiska realismen. 1950 invigs författningsplatsen som är ritat av samhälle, som är byggt av samhälle och som ägs av samhälle. Och här finns det inga privata butiker, utan det är den totala herravälde över staden och dess funktioner. Det här varar inte länge, för att redan 1953 så dör Stalin och det inleds attacker på personkulten. Man kritiserar inte det socialistiska samhället, utan man kritiserar personen som begravs bredvid Lenin. Ni ser, det är två namn plötsligt. För arkitekturen så betyder det att bort med allt onödigt, omsorg om en människa ska vara på insidan. Nu är nya tomgångar, nu ska vi komma ikapp väst. Och året är 1956. Och det ni ser på den här bilden, det jag kallar det här för socialistisk modernism. Därför att det är precis samma totala samhällets totala herravälde över staden. Man både stadsplanerar, man ritar hus inom statliga arkitekturkontor. Och man förstår stadens huvudaxel, den största monumentala axeln från 1600-talet. Den faller offer för den korbusianska systemet. Man vill gärna visa att nu är vi i kapp Frankrike nu, och året är 65. Om ni undrar vem det är, så vill jag presentera mig. Det var, året var 67. Och då var jag arkitekturstuderande och väldigt intresserad av de här frågorna. Jag följde upp och läste. Jag var mycket läsintresserad. Och vad ni ser, den boken på högersidan här, det är min lärobok i stadsbyggnad i Warszawa. Det står på omslaget Planering av städer och samhällen 62. Det är en professor från Wrocław som heter Czarnecki, mycket kunnig person. Men det intressanta med det här omslaget, att ni känner igen den naturligtvis. Det är Stockholms stadshus, ni ser det. Ni ser Hettorgs City och ni ser Serafimer genombrottet. Det här är den bästa stadsplanering som finns i Europa. Det här är en förebild för den nya socialistiska Polen nu, som har befriats från det stalinistiska, klassicistiska tankegången. Så att jag var mycket starkt påverkad av Skandinavien. På skola följde jag alla föreläsningar. Jag kunde rita utan till Vällingbys plan.
Jag visste vem Markelius var, hans generalplan för Stockholm och så vidare och så vidare. Det var en stark längtan efter frihet, efter en annan bättre värld, gladare värld, värdigare värld, mer demokratisk. Så fick man höra att det finns något som heter demokratisk arkitektur, då hängde man med omedelbart. Så att snart kunde jag stiga av på Centralen och med egna ögon liksom betrakta genombrottet och det stora paradnummer för det modernistiska Sverige som heter Klarabergsviadukten. Och jag stod där som ungstuderade och beundrade detta och tänkte, tänk vad kyrka är fint, den har klarat sig så bra, vilka häftiga kontraster. Centralen där nere och så hotellet där uppe och kyrka överst. Alltså jag skojar inte. Alltså när jag kom till Stockholm hösten 67 så var jag var så preparerad, jag var så entusiastisk och längtan efter demokrati och frihet, den var så stark. Så att jag kunde gå förbi de här husen. Ja, men nu så ser vi att det där låter ingenting. Det låter som en ostämd piano precis. Men då hörde jag inte det. Därför att det var väst, det var demokrati och allt sådant. Så jag kastade mig in i denna fantastiska stad för att delta i fortsatt förnyelse av Stockholm. Så jag skyndade mig till Fleminggatan där och träffade framförallt, och ni ser alla direktörer här egentligen. Göran Sidenblad står längst bort till vänster. Det är han som var stadsbyggnadsdirektör när jag började där. Men egentligen den starka mannen på stadsbyggnadskontoret var också den högsta ni ser fluga i mitten. Han heter Torsten Westman. Och det var en upplevelse. Jag ringde, jag fick telefonnummer från en tolk som översatte min tentamensbok från Warszawa, och han frågade vad jag tänkte göra i Stockholm och rekommenderade att träffa Torsten Westman. Att han var en underbar person. Och han hade rätt faktiskt, därför att jag fick komma omedelbart på fredag klockan 10 på morgonen. Så stiger jag in i hans tjänsterum med långt ljusbord. Torsten sitter med ryggen mot fönster. Glasögonen hänger på det här sättet. På väggen går det att läsa inramat mening. Before you ask me, answer is no. Och på hans bord ligger en bok med titel Life and Death of Great American Cities. Så jag tänkte, den här mannen kommer jag få en bra kontakt med. Och han frågade vad jag höll på med. Jag sa att jag fick ett tillfälligt jobb på en fabrik i Johannelund nära Vällingby. Då började han skratta och sa till mig, kom on Monday, immediately. Så att det var ett lyckokast att få träffa honom. Han som alltid hade öppna dörrar och behandlade människor med värme. Och så samtidigt så producerade fruktansvärda stadsplaner. Ja, jag började mina studier och gärna visar mina skolkamrater på högersidan underbara människor som också fyllde mig med värme och vänskap. Men det som var intressant med mina skolkamrater var deras oerhört kritiska hållning. Inte till arkitekturen,
utan till det kapitalistiska systemet. Alltså ett system som, det är det som var fel på. Det var inte arkitekturen, utan det var rivningar och utsugning av våra arbetare. Det där jag satt, ni ser de här små skissarna, det var det jag gjorde på stadsbyggnadskontoret sedan 1967 fram till kanske 73, något sånt. Jag gjorde perspektiv och hjälpte kamrater. De här illustrationerna gjorde jag på beställning av Torsten Westman att visa hur två principer skulle tillämpas i Kungsträdgården, med och utan Almar. Så att min roll var naturligtvis begränsad till att åskådliggöra den här diskussionen, därför att vi alla vet att både Peter Selsing och Holger Blom tyckte också att almarna hade inte plats i Kungsträdgården. Men jag redovisade det på så ärligt som möjligt, det här, och så höll jag på mig. Men under tiden så lärde jag mig Stockholm naturligtvis. Ja, det är naturligtvis så att allt som skrevs på den tiden, allt som skulle sägas, var redan sagt under 1960-talet. Och ni känner igen de här namnen, från Camillo Sitte till Kevin Lynch och Jane Jacobs. Och Alorossi, jag tycker för min del, jag har på den tiden under 70-talet, så var jag inte intresserad av att läsa just de postmodernistiska koryféer, de ikoner nästan, som flera av dem besökte stadsbyggnadskontoret, vilket vi har att tacka Janne Inge, som var väldigt intresserad just av den ideologiska diskussionen. Och han kunde, den här kommissionen hade han i fingerspetsarna, han kunde utan till allt vad de skrev och propagerade nästan högljud, medan jag höll mig vid sidan om och ville inte veta av massa ismer. Jag har fått nog av dem i Warszawa. Men jag var intresserad av att rita och gestalta och bygga modeller. Den här haverikommissionen var intressant för oss arkitekter. Men allmänheten hade inte tillgång till dem. Det har aldrig debatterats om vad de hade på hjärta. Och egentligen stadshuset var inte intresserat av detta. Så länge det fanns investeringar att satsa pengar i city, så fortsatte man med oförändrad styrka. Men det tog plötsligt slut. Efter Yom Kippur-kriget 1973 så började en fruktansvärd oljekris som ändrade våra sinne och förändrade västvärlden, stadsbyggnadspolitiken totalt. Det vill säga, först nu så var haverikommissionen, de här teoretiker, man kunde åberopa dem plötsligt. Det handlade om våra pengar, det handlade om ekonomi och framförallt att kommunen hade inte råd att satsa på den expansiva staden, på tunnelbanelinjer, på infrastrukturen och fortsätta att läsa ut. Jag kan tala om för att det för Stockholms ekonomi så var det var panik i stadshuset, därför att det visade sig i mitten av 60-talet att Stockholms befolkning föll ner till 600 000. Så att det här var oerhört oroväckande för stadens existens, utglesning och utglesning. Plötsligt så såg jag framför mig att man betraktar mig som en fullvärdig medlem av arkitektfamiljen. Det kom första projekt och andra projekt och många kamrater behövde hjälp. Så att plötsligt var jag fullt upptagen. Jag behövde inte
fortsätta att rita perspektiv av kollegor, utan jag kunde få egna planer. Och det var någonting som satte sig på mitt hjärta. Alltså jag var väldigt rörd av detta, att man kunde ha förtroende för mig. Jag som fortfarande talade, kommunicerade på engelska. Det tog tid innan jag började prata svenska. Men den som var glasklart att vi kommer att bygga staden inåt på industrifastigheter, på bryggeritomter, på hamntomter och så vidare. Och bort med storskaligheten och bort med kransporrens diktat. Det var slagorden. Alltså vi måste komma ifrån miljonprogrammets storskalighet. Och för min del så kom de här tre projekten. Sabbatsberg på gasklocketomten. Jag minns, jag såg genom fönster när gasklockan föll. Man slog med en stor kula så att den här vackra byggnaden flög iväg bara på några dagar. Och det samlades kamrater från skola och protesterade mot rivningar. Bort med rivningar. Och jag hann se interiören på gasklockatempen. Samma diskussion handlade om hamburgerbryggeriet. Hur mycket man skulle få riva. Hamnvakten, där fanns det inga industriella bevarande problem. Men ändå blev debatten häftig även där. Vad ni ser att när jag började rita på mitt första projekt i Stockholm, så fanns det redan ett projekt som var ritat av min kollega som satt rummet bredvid. Och Torsten Westman frågade mig vad jag tyckte om det aktuella projektet, och jag sa att vi måste bevara kirstenska trädgården. Man får absolut inte bygga på kirstenska trädgården. Jag har vandrat där i institutionsparken och förstod att de här byggnaderna från 1600-talet framåt, att det är små stenar där vi tog hand om våra gamlingar från olika församlingar, att det här är en helig mark, så uppfattade jag. Men det var Torsten förstod mig och frågade, kan du rita? Rita som du tycker så får vi se. Så jag ritade snabbt och naturligtvis i vanlig ordning försökte se hur modellen leder mig fram till någon slags sanning, medla mellan de här småhusen i norr och Bobergs fantastiska stora byggnad, den ni ser på högersidan, gasverkshuset. Det här var alltså Stockholms stad, början på gaspolitik med gasverket, gasklocka, och allt det här börjar man demolera. Så att jag bidrog med den byggnad som står där idag. Och det var mitt första steg. Men ni ser planen, det finns inga raka långa linjer, utan det är anpassat till platsen, både i planen och trappningar uppåt mot berget. Jag minns att Dag Åberg, som var en kollega i samma korridor, han höll på med kvarteret Riddarspåren och prövade olika lösningar. Han var nyfiken på vad jag tyckte om det, så jag ritade den plan efter vilket nu område byggt. Det heter Riddarspåren, och jag minns att Rebecka skrev i sin tidning Polska Gränder, vilket gjorde mig väldigt glad att hon uppmärksammade detta på detta vis. Och jag minns när jag sätter mig i bilen och åker till Täby till min mamma för att visa för henne att det är Polska Gränder i Stockholm. Tack, Rebecka. Att skapa mångfald,
Det är möjligt att, att det här är uttryck för unga arkitektens liksom brist på erfarenhet. Att, att man tror att om man knyxar till i rummet, om man gör dem småskaliga och trånga och skapar kontraster, så löser man allt. Det är naturligtvis så enkelt är det inte, men ändå så var det här projektet väldigt uppskattat. Jag minns invigningen och jag minns Svenska Bostäders arkitekt, hur nöjd han var. Och det hela var en erfarenhet i närheten av det klassiska Odenplan. Ett större projekt kom därefter. Alltså hamnvakten, det vill säga Norra Hammarby hamnen, alldeles intill Bläcktornet. Där var saken klar för mig att det gällde att i modell hitta ett sätt att definiera rummet, att skapa parkrum framför bebyggelse. Alltså det, i mitt tycke så är Stockholms strandbebyggelse väldigt medvetet och känsligt placerad på kajerna med en behörig distans till vattnet. Att man har mycket luftig möte överallt på strandvägen, på någon Mälarstrand och på många andra ställen, att man vårdar distansen. Så att jag var mycket medveten om detta. Och ni ser indragning av parken och samtidigt att bebyggelse är organisk sammankopplad på insidan. Här hade jag naturligtvis Hallman mycket nära och studerade Bläcktornet ordentligt. Jag hade inget inflytande över bebyggelse, över fasaderna, utan det skötte HSB med deras arkitekt som heter Juri Korodien, ungrare, som var mycket sympatisk. När jag går där idag så vet jag att fasaderna, att arkitekturen är inte så lyckat. Men det kanske är helt ointressant därför att det finns en trivsel där. De här projekten har pågått under 70-talet. Då fanns det inte PBL på plats. Men snart så skulle 87 var PBL klar. Alltså plan- och bygglagen, där man har funderat igenom hur samrådsprocesserna och gestaltningsprocesserna, programmet, hur det kan vävas ihop så att man får bättre bebyggelse. Att stadsplanering, det är att behärska helheten. Och man behöver inte ha staten överallt, utan det är fördelning mellan det privata och det offentliga som måste fungera i alla fall. Så att det blev den mest intressanta tiden på stadsbyggnadskontoret, där vi förstod att med hjälp av PBL och med att börja gestalta inte utifrån någon ideologi utan utifrån platsen och ändra väldigt snabbt från plats till en annan. Så att vad ni ser här, det är att Starbäcksängen, Svea Artilleri, Svea Fanfar och Sankt Eriks område är resultat av ett samspel mellan de styrinstrumenten, men också att stadshuset visade mycket, mycket större intresse för stadsplaneringens estetiska sidor, arkitekturen, kort sagt. Så det blev studieresor, det blev diskussioner, det blev intressanta politiker. Allt det här sammantaget ledde till att jag kände att vi gör ett väldigt kliv framåt i Stockholm. Ja, matchmaking in Paris. Alltså på en av mina täta resor till kontinenten så har jag kommit i kontakt med en grupp arkitekter som visade ett område som heter Châtenay-Malabry. Det är en kommun som ligger utanför Paris.
En historien är mycket europeisk, mycket typisk. Det är att planen, stadsplaneringen sköttes under 20-talet medan genomförande kom igång under 30-talet under mycket sämre ekonomiska realiteter. Och vilket gjorde då att den klassiska planen för Châtenay-Malabry parades ihop med Bauhaus-arkitekturen där arkitekterna fick åka tillsammans med politiker till Berlin för att se vad Bauhaus i Berlin har att komma med. Resultatet är en av de bästa moderna exempel för arkitektur, stadsplanering och bostadspolitik. Det heter Châtenay-Malabry. När jag har sett det här, då förstod jag att även Starbäcksängen kan få uppleva någon magnifik. Att man behöver siktlinjer, man behöver utöka formförrådet, man behöver utgå ifrån de klassicistiska byggnader ni ser i det här tv-kvarteret med sina monumentala axlar som syns ända ner från slottet, från Östermalmstorg hela vägen, en fondbyggnad i Nybrogatan och likaså från andra hållet. Att sköta det här nätet, de praktiska kommunikationerna förenade om arkitektonisk i en europeisk stadsbyggnadskonst. Alltså, jag behöver inte orda så mycket om Starbäcksängen, men där var nog det första steget mot en lite större estetisk värld, mot större perspektiv och mot mera och mera kritik som börjar bli oerhört besvärande för mig. Därför att jag fick förklara mig med mitt bakgrund att komma från Östeuropa men med monumentala axlar. Tänker du placera monument över dig själv? I mitten hörde jag på en debattafton som arkitektföreningen arrangerade i ABF-huset. Så lät det. Man ska inte komma parande med arkitekturinstitutet i Moskva som jag gjorde. Eller Warszawa, inte minst från Östeuropa. Nästa etappen ni ser att den koncentriska planen med fokus kring dammen, att den öppnar sig mot Sveartilleri, mot det monumentala kvarteret, mot Sveriges största kvarter som fick ingå i den nya monumentala axeln. Här jobbade jag medvetet och hade en viss kommunikation med Skönhetsrådet. Jag hade en väldigt intressant diskussion om hur ringarna möter det rektangulära kvarteret. Det där minns man. Om någonting blir lyckat så kommer man ihåg det. Men ni ser det i Sveartilleri som är planen färdigställd 2003. Om man länkar över fortsättningen. Det intressanta med det här projektet är att jag började redan på 70-talet och fundera och rita. Och det blev sista projektet som heter Svea Fanfar. Det har precis blivit klar. Så det betyder att de här tre projekten, ni ser Svea Fanfar med musikhögskola i mitten. Och den här enorma hästskon som försöker göra gällande att stadion och det här kvarteret, det är ett par hästar som sköter entré från Lidingö till Stockholms innerstad. Och att det här mäktar det väldiga Vallhavvägen, den bredaste gatan i Stockholm med 55 meter avstånd mellan husen. Så att jag tyckte väldigt illa om påstående om att musikhögskola, den lilla snigel som låg på den här platsen, att det var heligt, att det måste bevaras. Sådana påstående kom både från Stadsmuseet och från Skönhetsrådet. Alltså jag tog emot det här med
jag blev riktigt arg, därför att jag förstod att dessa administrationer inte hade en aning om vad stadsplanering är för någonting. Och hur man hanterar platsen, hur man hanterar monumentala rum. Det har ingenting med makten att göra, utan deras hopplösa brist på förståelse för stadsbyggnadskonsten. Ni ser, det här är den tredje etappen som är just genomfört. Och här är bostadsarkitekturen av mycket, mycket hög kvalitet. Det finns inga värmeelement, det är golvvärme. Här går stadsbyggande och bostadsbyggande hand i hand. Och så äntligen så har vi kommit till Sankt Eriksområdet, där jag ska omedelbart erkänna att jag var oerhört ledsen för den kritik som rann över mig. En brutal kritik från både skriftligt men inte minst muntligt. Och jag tålde det väldigt dåligt just den perioden som handlade om just Sankt Eriksområdet, där för mig efter Starbäcksängen så var det bevis på en mångfald och tolerans för platsen. Att platsen, att man kan växla mellan stilar, man kan lösa platsens problem. Att det stora området krävde mångfald i själva stadsstrukturen, kvarteren, den stora kvarteren, att det öppnar sig, att det växlar, exploateringsgraden växlar. Det är olikheter som är viktiga inom en gemensam estetisk ram. Det är det som är Sankt Eriksområdet. Men jag vill tala om för er att glöm aldrig en sak. Att denna operation skulle jag aldrig klara utan stadshuset aktiva engagemang i det här projektet. Att växelspel, gemensamma resor med Monica Andersson, Jan Lindhagen. Det är någonting som sitter inom mig. Att stadsbyggande, det är inte ideologier utan det är en gemenskap som handlar om humanistisk byggande. That's all. Och att det har lyckats, det är naturligtvis det tack vare stadshuset engagemang, vilket de ska ha tack för, speciellt Monica Andersson. Ja, och så det finns, jag har sparat två projekt, de största projekt, som exempel på att Stockholm fortsätter att växa och att den behöver växa över trafikbarriärer. Varför? Därför att det som är av vitalt intresse för Stockholm, det är att de institutioner som har sökt billig mark, om man har flyttat ut dem från centrala Stockholm, det vill säga från Odenplan, från Observatoriet Lund universitetet, där man hade 7000 studenter då, och sen plötsligt blev det 60000, och det är ut till Frestak. Ja, det var en mycket dramatisk utveckling, mycket lite uppmärksammat, men tragiska konsekvenser som jag stadsbyggare tycker det, att man har berövat Stockholms hjärta, man har rivit stadskärna och man har flyttat ut de viktigaste institutioner utanför stadskärna. Så att när vi höll på med de projekten så var jag mycket medveten om att det gäller att inkorporera innovationskraften som ligger i universiteten in tillbaka i stadsstrukturen, att detta, det får kosta vad det vill, men det måste fram. Så att jag agerade med kraft och försökte övertyga stadshuset och framförallt exploateringskontoret som höll i kassa. De trodde inte att det var möjligt att överräcka. Innan första huset blev byggt så kostade 14 miljarder svenska kronor infrastrukturen, alltså bygga över allt detta. Så att det pågick en häftig dialog där jag hävdade bestämt. Men
fick fråga, men klarar du exploateringsgraden? Klarar vi ekonomi i det här projektet som heter Hagastaden? Det heter Norra station då. Och jag lovade. Och det blev byggt. Och naturligtvis, det kom en skoningslös kritik av exploateringsgrader som inte 2,5 utan den är 5. Men jag kontrade att Gamla stan är ingen dålig stadsdel med exploateringsgrad 5. Det handlar om att gestalta det. Att ansvaret är vår att gestalta de trånga miljöer. Men det är desto viktigare att förena Solna med Stockholm. Det var mitt besked. Ja, ni kanske inte vågar gå dit. Men så ser det ut och det växer fram och det är inte färdigbyggt. Och jag brukar, när jag får någon telefonsamtal om detta så brukar jag svara så här. Vänta nu, det här är inte färdigbyggt. Sankt Eriksområden fick också skoningslös kritik när första huset blev byggt. Jag minns vandringar med journalister på Sankt Eriksområdet. Att det var helt fel, att det var för tätt och så vidare. Samma sak gäller det här området. Vänta, ge arkitekturen chans. När det gäller Albano så har det debatterats alldeles för lite. Alltså knappast någon debatt alls. När man byggde Stockholms nya universitet. Efter alla misslyckanden på Frescati. Både som lokalisering och som arkitektur. Så blev det ingen diskussion om Albano. Och Albano var en fråga hur man skulle exploatera marken i ett läge då järnvägen bokstavligen skär igenom området. Kan du peka på hur järnvägen går? På den röda planen. Ja, just det, där. Att istället för att hålla distans till järnvägen så har vi lagt däckat över hela området. Vi har byggt över och modellerat landskapet därefter att marken faller ner. Och den nya bebyggelsen landar i en ravin som ligger mellan Roslagsvägen och de nya fronterna. Ni ser, de ser ut som tvättlinorna böjda. Det ser ut som en märklig krabba. Och det är någonting som jag slogs för och inte ångrar ett ögonblick. Det Stockholms natur är väldigt speciellt. Och jag försöker alltid hitta liksom platsens svar på de mjuka landskapslinjer med, ni ser det vattnet som rinner ner i ravinen och följer. Man ser ingenting på en gång. Helheten är uppdelad i mindre visuella rum. Det börjar bli lite att se där snart. Jag tror att till våren så kan jag börja vandra där och se om jag hade rätt. Att överdäckningen, även här överdäckning. Och för att knyta an Karolinska med Albana. Det var det som yttersta målet. På sektionen längst ner ser ni järnvägen under bebyggelse. Där. En kostsam operation, men jag hoppas att det här kommer bli bättre än Frascati. Ja, jag tänkte prata om mina högst personliga upplevelser av Stockholm nu. Vad ni ser här, det är lätt att känna igen med slottet till höger och Kungsträdgården, ett slott som är yngre än själva parkrummet. Alltså parkrummet, det gamla köksträdgården som ligger där bakom staket, bakom en mur.
innan den blev en barockträdgård och innan man började öppna portarna och riva murarna, så är slottet, det nya slottet, är yngre än parkrummet. Men då ska man komma ihåg att vattnet gick ända upp till Kungsträdgårdsgatan. Att långsida parken hade sin långsida mot vattnet där bankpalatsen ligger idag. Och medan här då till vänster ser ni ser Norrmalmstorg, ser ni det? Vattnet gick ända upp till torget, så att när man åkte ner Hamngatan mot Östermalm, då fanns det inget passage, utan det var tvärstopp ungefär vid den platsen där Norrmalmstorg ligger. Det är därför Hamngatan heter Hamngatan, eftersom där var hamnen. Så att den enda kommunikation som fanns mellan de olika delar av marken, det var Jakobsgatan. Jakobsgatan var det viktigaste gatan som... Jag tycker mig inte kunna hitta sådana studier, urbana studier. Det finns ingen stadsbyggnadshistoria på riktigt om Stockholm. Inte som jag ser det i alla fall. Men det är därför också ligger kyrka vid Östermalmstorg. Hedvig Eleonora ligger i fonden på Jakobsgatan av den anledningen. Men när jag har haft den där bilden hängande hemma hos mig under många år, men jag anade inte att jag skulle omgestalta både den platsen till vänster och till höger. Man kan väl min minnesbild av Kungsträdgården. Jag vet ju om 50-talet och firande av Stockholms 700-årsjubileum och scenen och tehuset och kaféer och fiskdammar och allt detta. Det är en historia som är mig väl bekant. Men jag tycker att utvecklingen efter det under 70-talet ledde till att de olika rummen i Kungsträdgården började lösas upp. Och framförallt platsen kring Karl den XIII, och den blev så stor och ätsligt med betongliknande sitt element och asfalt överallt. Så att när jag fick uppdrag att ta hand om de här rummen, så tyckte jag det viktigaste att definiera barockparkens trädgårdsrum. Att det är det viktigaste, att dela upp det så att man orkar med dem. Att det här är ändå Stockholms viktigaste stadsrum. Och jag blev genast beskylld för att jag vill skapa från det folkliga Kungsan till ett fint rum för någon alldeles speciell. Och det är speciellt Stockholmspartiet som var på mig väldigt, väldigt starkt. Alltså med sådana politiska signaler till mig som jag knappast tål längre. Men ni har varit där, ni har sett. Ni vet vad körsbärsträdet har för funktion. Och hur jag har delat upp de olika rummen. Att det har blivit ett vistelserum, ett uppehållsrum, där man kan slå sig ner. Och jag pratade mycket med Sivert Lindblom, som var med i det här jobbet, där vi har placerat hans urnor, alltså en barock trädgård med Siverts urnor som jag älskar. Alltså jag älskar Siverts konst för att den är så seriöst och så tystlåten och så mänsklig monumental. Ni ser vad jag menar på min plan, att scenen bort från Molins fontän som redde bort mot, jag har placerat scenen mot Hamngatan med en liten amfiteater. En scen som
innebär en komplett med forum med vattnet och körsbärsträd. Det blev tyvärr inte byggt. Och men jag hoppas att det kommer verkställas när man har förstått att 50 miljoner är ingenting när det gäller Kungsträdgården. Och naturligtvis paviljonger, tepaviljonger, det där var en intressant diskussion om enhetlighet och variation, och Skönhetsrådet tyckte att man skulle variera mycket mera då när jag presenterade förslaget. Men jag tycker enhetligheten och kvalitet är viktigare än variation i Kungsträdgården. Och åberopa gärna basarlänga på Norrbro som har blivit riven, som var väldigt lång och enhetlig. Och när det gäller Raoul Wallenbergs torg så historien är mycket enkelt att Stockholms stad hade under många år, under många decennier, väldigt problem med uppfyllnad, eftersom det var vattnet som gick ända upp till Norrmalmstorg, och när man började lasta det med marken i Berzelii park och på Arsenalsgatan, då visade det sig att kajen höll inte emot ordentligt. Vilket till slut ledde att en begåvad arkitekt kom på en idé att göra ett valv. Ni ser ju i planen så är det en välvt kaj som gör att det håller ihop, håller emot. Det höll emot i träkonstruktionen och det håller emot i betongkonstruktionen. Men när jag förstod den här platsens arkitektoniska och konstruktiva dilemma, då började jag tänka i form av stenkilar som ligger på torget som ett mönster, alltså kilar som fäller upp och hjälper att hålla emot kajen, åtminstone mentalt. Att det som slutstenarna. Förstår ni vad jag säger? Ja. Därifrån kommer det mönster. Det är inte sena platsen. Det är inte Il Campo som är inspirationskälla, även om det är lite snarlik. Alltså det är egentligen det som är snarlik. Att jag försökte behandla golvet på ett sätt som gör att byggnader runt omkring är del av det här rummet. Att det är samma material. Att stenen måste hämtas. Det måste vara en gul sten som har med Dramatens fasad att göra, med alla de putsade husen. Det är det som är det arkitektoniska rummet. Det sa det i Il Campo. Det är det som finns. Men kilarna har med valvet naturligtvis att göra. Sen när det gäller höjderna så har jag höjd Arsenalsgatan ungefär 30 centimeter och sänkt kajen en halv meter, vilket gör en fantastisk skjuts för siktlinjerna så att man ser över bilströmmarna som ligger kvar på kajen. Dessvärre har trafikkontoret tills vidare asfalterat mitt verk. Att de inte skäms. Ja, det där ser ni dagligen. Det som jag tycker mycket om på den här bilden, det är Nina Lagergren, det är alltså syster till Raoul Wallenberg. Alltså, vi skulle aldrig komma så långt med den här platsen om inte Raoul. Att Sverige och Stockholms stad hade så fruktansvärt dåligt samvete för Raoul. Så att här skulle man verkligen visa hur mycket vi uppskattar Raoul Wallenberg. Ja, vad är den europeiska torgrummets urbana kod? Den är alltså en fråga som alltid måste ställas, borde ställas och har sällan ställts. Alltså vad är torget? Hur den uppstår i europeisk variant? Och det här är några nyckelbegrepp. Axialitet, att det är symmetriskt, att byggnader är enhetliga, att rummet är samlat, det vill säga tillslutet, att golvet med värdighet säger att här, den är gjort för att trivas, inte bara för att röra sig.
Och vad jag menar konkret, om vi vandrar genom europeiska platsrum, då ser ni den viktigaste, den äldsta från 1430, då Brunelleschi ritade hela platsen och det första kvarteret, Spedale Innocenti. Ni ser planen där. Hans avsikt var att skapa, trots att det är 50 år mellan de olika kvarteren, att skapa enhetlighet, att skapa en gemensam nämnare för rummet, för att man vet att då blir rummet trivsamt. Så att alla pelare i de här arkaderna, de står på en stilobat, på en förhöjd trappa. Och så loggia fram till kyrka Santissima Annunciata. Och i mitten är Ferdinand placerad precis i mittaxel och två fontäner på sidorna. That's it. Det här är den första platsen och det är förebilden för vår europeisk stadsbyggnadskultur. Så ser det ut. Det här är mitt försök till svar. Ni har nästa rum. Place de Vosges i Paris. Har jag pratat så långsamt? Jag beklagar. Jag är ledsen. Jag fortsätter. Ja, Place de Vosges, ni ser också den axel som löper genom portarna, kungliga paviljongerna. Och så enhetlig arkitektur runt om med arkaderna. Platsen fick en trädgårdsanläggning efter revolutionen. Men kungastatyn är tillbaka. Det är viktigt att den är kvar. Därför att det är som man gjorde på 1600-talet. Och så naturligtvis Place Vendôme som är från 1600-talet också. Place Royale, Ludvig Solkungen fick sin plats här också med mansardtak, låga hus, enhetlighet och mittaxel rakt igenom. Detta är ett sätt att förnya Paris. Det här många pratar om att det här är kungliga projekt. Det är inte så man ska se det. Det viktiga är att Paris har aldrig i sin historia, i sin stadsbyggnadskonstens historia, har aldrig haft några platser. Är ni medvetna om det? Alltså inom den medeltida staden finns inga platser utan man sålde fisk i gränderna på gatorna. Det är det som är Paris. Och det ledde till att det var inte möjligt att leva i Paris. Det är därför det kom en våldsam utveckling därefter. För att man var inte med. Som i Stockholm ritade man hela stadsstrukturen på 1630-talet. Medan i Paris hade man försummat den medeltida. Så att platserna var ett sätt att öppna upp. Så att till exempel när drottning Kristina kom så blev hon varmt mottagen på Place de Vosges faktiskt. Det här är Place Vendôme. Ett körställe för mig, för att här i hörnet tillbringade Chopin sista dagen. Han dog här, så att den där platsen är fylld med Chopins musik, om man vet om det. Och så är vi, vad hittar man det i Stockholm? Naturligtvis, Mariatorget har denna axel och har planteringar på sidan och den har brunnit fram, det har varit exercisplats och den har blivit en av mest älskade platser i Stockholm då man kring sekelskiftet precis placerat in dammen med den lilla parkanläggningen runt omkring. Där är Stockholms klassiker älskat av alla. Och då är vi på Östermalmstorg. Rebecka bad mig att visa något ur mina jämmor. Och här ser ni denna axel. Det här är Stockholms stiligaste renässansplats. Med axel som löper rakt igenom. Där Humlegårdsgatan och Storgatan möts här på torget. Och symmetri är helt perfekt. Och byggnader är låga. Och kyrka har blivit just färdigbyggt. Därför att Scholander
fick uppdrag att göra en riktig kupol liksom i Florens, Santa Maria del Fiore. Så att man hade inte råd med en riktig kupol, men på 1860 blev det en kupol på det, och därför renässansen var fullbordat och byggnaden var på den här bilden som är riktade mycket medvetet för att inte se skavanker. Men det ser ut som en europeisk enhetlig plats och tar i handel runt om. Vad som händer 1865, det är en riktig tragedi för denna plats. Därför att vad man gör under miljonprogrammet, att man gräver sig ner under torgets norra sidan, ni ser på högersidan, under byggnadsrätten. Man bygger en tunnelbanehall, uppgången där, på ett sätt som vittnar om en total frånvarande av platskänsla och respekt för stadskulturen. Man har byggt så nära marken där uppe så att några träd går inte att placera. Men har man placerat några träd så är det säkert att de kommer att dö. Det är det som sker på den här platsen. Ni ser det bilder som jag tog med drönare. Ni ser att i norr så dör träden och det är en rad, medan i södra delen, där har man på 60-talet byggt en riktig gata med parkeringsficka och två rader av stora kastanjer. Det där sammantaget innebär det här att hela torget har åkt norrut. Att torget är inte symmetriskt från fasad till fasad enligt renässansens principer, att det är symmetriskt och axialt, utan torget lägger sig mot Åhléns nu och har ingen vegetation där. Man har förstört det totalt, någonting som trafikkontoret inte förstår vad jag talar om ens. Utan man har försökt rekonstruera med åberopande av Jan Geselius. Jan Geselius som inte har med saken att göra, utan han har lagt stenarna. Han har till och med konfererat de här stenarna, skrytit med de här hällarna med mig. Jag träffade honom just på det här torget. Ni ser på högra bilden hur illa det ser ut, alltså med diagonalen på den här. Man understryker backe istället för understryka rummet. Alltså man är helt på vilovägar, anser jag. Och då blev jag ombedd att rita så. Det jag tycker är viktigt för Östermalmstorg, det där har ni satt i pressen och så vidare. Och arkitekterna kastade sig över mig och utan någon förklaring vad det är för fel på min plan. Men mina diskussioner med trafikkontoret ledde till att jag har förstått att norra sidan kan inte planteras, det vill säga den trädring av ljusa körsbärsträd, att den kan inte verkställas. Vilket fick mig nästan att gråta att det är så illa ställt. Men kompromissen nu, den går ut på att vi behåller träd men hugger ner de träd som gör att platsen blir asymmetrisk. Ni ser på vänstersidan så ligger precis centrum och ringmotivet i mitten, och hela rummet engageras visuellt i arbete, medan högra skissen, det är gatukontorets förslag där de har hittat en plats där dammen kan placeras, där finns ingen underbyggnad. Och från den platsen så ritar man mina ringar, men helt oacceptabelt anser jag att återigen asymmetri och röra. Det här är inte Vällingby, det här är Stockholms renässansplats. Den måste ha beläggning som ligger symmetrisk och understryker det kulturella samband med övriga Europa. Tack ska ni ha.
Och eftersom vi har gått så långt eller en liten stund över tid så är det någon som har en fråga. Jag spar min till efteråt. Det där är kanske en reflektion då, mer än en fråga, men ska vi se hur du... jag tycker det är väldigt lustigt eller så intressant att för dig så är ideologi något som är någonting som man ska sträva att röra sig ifrån när man sysslar med liksom stadsplanering. Det är om jag förstått det rätt. Och för mig liksom helt tvärt emot, så när jag promenerar genom Hagastaden till exempel, kollar på de planerna, så liksom det enda jag ser är ideologi. För mig är liksom resultatet av Hagastaden så som det ser ut idag liksom kapitalism förstenad. Och jag tycker bara att det är väldigt så här, intressant att vi från olika generationer har en sån olik syn på vad ideologi är. Ja, det var det jag ville säga faktiskt. Ingen fråga, men... Vill du svara? Ja, om det går att svara. Dina frågor är naturligtvis väldigt viktiga. Och vad jag menar, att frigöra sig från ideologi, så menar jag någonting alldeles speciellt i någonting alldeles speciell kulturell situation. Det vill säga, jag är barn av kalla kriget. Kalla kriget innebär för en arkitekt att var femte år ändras ideologi. Att var femte år kommer direktiv från centralkommitté hur man ska leva, hur man ska rita och vad är det man ska beakta. Alltså det är så jag menar att jag var tvungen, alltså en intelligent varelse på denna jord måste befria sig från ismer. Varför? Inte för att inte bry sig, utan för att bry sig det viktigaste, det vill säga arkitektens yrke att göra vad du kan bortom ideologier. Om man förlitar sig att ideologier sköter det åt oss, då kommer vi hamna igen i miljonprogrammet. Därför att det man sa, att vi måste bygga 100 000 lägenheter om året. Och det är det jag menar, att så ska vi inte arbeta, utan man ska ha en kunnande, en kompetens, en tilltro till ett samarbete mellan politiken och arkitektkåren, någonting som vi inte har i Stockholm. Universitetets arkitektskola ligger till täppt i ena ända, stadshuset i andra. Var finns demokrati i samtalet? Det är bara media som driver det, men det finns ingen naturlig korrespondens. Och det beror på att man sköter sina affärer, så att säga.